En sommarkväll i Skåne. Jag och Tessan ska dricka lite drinkar och äta jordgubbar. Och det här är nyheten av de här bilarna. Rosa, lila och gula. Det är lite så här fruktsmaker. Nu tänkte jag visa runt lite. Här har vi solnedgången. Och sen har vi fina blommor här. Får ni se. Så underbart är det här alltså. Hur vackert som helst. Och där har vi solen igen. Hoppas alla har en jättefin söndag. Ha det så bra allihopa. Hejdå!